Du är ju inte riktigt klok. Nu har du förstört alla våra chanser att komma i land. Ska du säga som inte kan segla? Jag kan visst segla! Det är du som har förstört alltihop. Ska du säga som har dambyxor? Hör du, nu går skam på torra land. Torra land? Hur är det, Walter? Någon har tullat av min whisky. Det är förmodligen inte Mona. Och det är absolut inte jag. Nej, du har ju dambyxor. Vem är befälhavare på den här båten? Det är du, för du har ju dambyxor. Håll käften om mina brallor! Det är jag som får befäla här. Här hoppar jag i med fara för mitt eget liv. För att rädda direktör Olsson. Så får man höra sånt där av en så pomaderad viktig Petter som du. Ja, ja, men jag har i alla fall inget dambyx. Nej, hörni, lugna er nu, killar. Håll käften! Ska du säga som springer omkring och förstör gummibåtar? Hörru du, nu är du för fräck. Nej, nej, nej! Låt bli min mössa! Ja, ta tillbaka vad du sa då. Aldrig i livet. Det här är myteri! Hörru, du behöver lugna ner dig. Gå ner i kajutan nu. Jag tar inga ord av dig. Ja, då släpper jag mössan. Nej, nej, men inte du. Gör inte det. Nej, men inte mössan, Mona. Nej, inte mössan. Nej, men snälla, du inte mössan min. Får jag mössan? Får jag mössan? Du, Mona, var inte dum det här. Jag vill ha mössan. Jag vill ha mössan, säger jag. Mona, lyssna på mig. Jag vill ha mössan. Ge mig mössan. Ja, vad bra. Men lås inte! Släpp ut mig här! Herregud, jag är inte klok när han blir arg. Jag får kloster! Jag får kloster! Jag blir instängd här ju! Nu är det jag som för befälet. Ja, du har ju dambyxor.